Det är möjligt att vi kan driva med den där Samuelsson. För nu har han tagit körkort av det, för nu får han på moped på spelningen, jag säger. Men det var första packmokedspelningen. Och sen dess har den här låten framförts på samtidigt. Och här kommer en ännu en dag, det är sjösättningsrätt. Har ni lite blixtlås och så på kroppen så hänger jag lite på här. Ja, det var Bronin och jag, vi är ganska lika. Vi var nere i Örsjön och höll på att spika på en båt i Vekö, den sämsta modell. Gubben som fick den var jättesnäll, han sa ta ni båten och slider med hälsan och ha det så roligt. Förtjusan och svejsan och tafsade vi ut och båten med hem. Vi lastade den på taket på Mercedesen på Dankan. Sen när vi kom till sjön och började vi greja, vi slipa och hylla och gnudda och färga och täta vårt båt för det var som ett sorg. Så sitter man en jättefin på långt, långt håll och sa till bror, ta du tag i den sidan vi grepp om redning så slängde vi i den och båten och flöt en sekund ungefär. Sen skänkte han precis som en ubåt sådär på den planen. Och när båten den låg där på botten och frina så blev hon i läsen. Han började grina, han snyfta, han snurra, han snöts och grep. Jag trodde så han att den skulle vara tät men att vi bedrog och så såg det ofta från nedgång till bok. Och man lär sig ofta men tänk vad man lär sig på fel hur man gör. Och mycket ska man lära sig innan man dör på det är väl det allt går ut på vår mening i livet, att ta åt sig och lyssna till det som är skrivet och lära sig nästa de fel som man gör. Tror med vår lispe blir mindre skör om man gör sina fel liksom utan att tveka och skaffa sig själv en urgammal reka som flyter och guppar blott för en sekund. Men tänk när flöt lite lycklig stund för att ta. Så ta vara på stunden du grät så till livet, för glädjen är ingen man kan ta för givet en stund eller ett omfång på natt en sekund. Och lika säkert som att jorden är rum så måste människor få skratta och leka och sen bara handla med en urgammal eka, en fulgammal båt som ingen ville ha. Att den båten sjönk, det var jättebra, det var det bästa som hände, så att bror min och skratta och hoppa och tjoa tills långt ut på natt och fåglarna spela i högan sky. Den sorgen gick över och glädjen blev ny och bror min han kom och tog tag i min hand och mötte min blick som vi såg på varann. Så sa inte nej, det är i morgons fel. Vi äger en båt men ingen kan se den. Precis så var det. Vi äger en båt fast den ingen kan se den. Tack allihop.